audio review. Demon's Souls utvecklades av From Software som en PS3-exklusiv titel som är känd för att vara jäkligt svår. Nu är den spirituella uppföljaren här, och är det värt att gå igenom det lidandet igen, eller är det här en titel du kan skippa? Storyn i spelet är ganska dyster. Det finns ett slott där världens odöda blir inlåsta för att sakta ruttna bort, för det var tydligen det bästa sättet att bli av med dem. Och du tar då rollen som en av de här odöda som lyckas ta sig ut ur sin cell. Du får höra om en liten legend om två kyrkklockor som du ska ringa i för att få veta vad meningen med ditt liv är. Och det är ungefär så mycket man får veta i början. Världen är fylld av död och elände, och du har ingen aning om vad det är du sysslar med. Det är ju en ganska trevlig start. Bland det första man uppmärksammar är att det är ett jäkligt snyggt spel det här. Både på det tekniska planet så finns det en hel del ögongodis. Men samtidigt så är det ändå designen i spelet tilltalar mig väldigt hårt. Under tiden som man utforskar får man se ganska olika miljöer och väldigt speciella fiender, både det som ena och andra. Och jag personligen kan inte hitta någonting som jag känner är malplacerat på något sätt. Jag är helt enkelt smått förälskad i den här mörka designen. Lite mer medieval fantasy-stuk och inte så mycket liksom sagor och grejer, utan det ser ändå på något sätt, ja, i brist på bättre ord, verkligt ut, inom citationstecken. Har man spelat Demon's Souls sen innan kommer man snabbt att känna igen sig. Du startar spelet med att skapa din karaktär, välja en klass, du får välja en liten present i början som kan vara lite olika föremål. Och sen kastas du in i spelet och får börja levla och hålla på så gott du kan. Och då spelar det inte så stor roll längre vilken karaktär du valde i början, utan du har möjligheten att låta din karaktär utvecklas hur du vill. För att kunna utveckla din karaktär och göra han eller henne starkare måste du samla själar. Det här är spelets hårdvaluta, och den får du helt enkelt genom att döda fiender. De själar du samlar på dig kan användas till att, ja, antingen köpa föremål i de få affärer som finns, eller så kan man använda det till det man verkligen är ute efter, och levla upp sin karaktär. När man levelar upp sin karaktär så har man möjligheten att välja på, ja, flera olika stats, som styrka, smidighet, uthållighet och så vidare, klassiska attribut som man får i rollspel. Det finns dock ett litet krux med de här själarna. Det finns ingen bank för att lämna in själarna eller något sånt där, utan du har alltid alla själar du har direkt på dig. Och skulle du stupa i strid, tappar du alla själar du har samlat. Det här kan helt klart vara väldigt frustrerande när man har samlat ihop en väldigt stor summa själar. Och plötsligt så, tjuff, så blir man av med det. Du har förvisso en chans att få tillbaka de här själarna. Men det är bara om du lyckas ta dig tillbaka till den platsen som du dog på och helt enkelt plocka tillbaka dem. Men skulle du dö på vägen dit, puff, borta för alltid. Så det gäller att hålla tungan rätt i mun när man springer runt och inte bli för kaxig. Det kan stå en dyrt. Och det är också härifrån som mycket av spelets kända svårighetsgrad kommer ifrån. Demon's Souls är känt som ett av de svåraste spelen till PS3-en. Och Dark Souls påstods att det skulle vara svårare. Jag skulle vilja påstå att de ligger ganska lika med varandra. För att klara svårighetsgraden i Dark Souls gäller det att man har tålamod, lär sig fienderna och ser till att använda de vapen och de färdigheter som man har. Det gäller att tänka på hur mycket föremål man har på sig så man inte saktar ner sig själv och så vidare och så vidare. Allt handlar om förberedelser och att kunna tänka ett steg före. Så fort du gör ett misstag, det är då du kommer att få sota för det. Det här är något som jag tycker om väldigt mycket.
Det faktum att det inte går på autopilot. Jag kan inte springa rakt in i ett rum och bara kötta på och tro att allt kommer gå jättebra. Det här är en sorts gameplay som saknas väldigt mycket idag. Och jag tycker väldigt mycket om just att det faktiskt finns ett spel som utmanar mig. Stämningen är väldigt viktig i Dark Souls och musiken är verkligen anpassad för att ge det som den ska. Vare sig man springer runt ute på slottet eller i någon skog någonstans. Musiken lägger sig där den ska och kommer du till en boss, ja då vet du att det är allvar. Musiken är totalt underbar och jag vet inte vad mer jag ska säga där. Musiken är bra, punkt. Ge mig mer. Dark Souls är dock inte helt utan sina skavanker. Först har vi lite klagomål på kontrollen. Det är inga större problem med att styra eller någonting sånt där. Däremot så lock-on-systemet fungerar inte riktigt tillfredsställande. Till exempel har du en fiende bakom dig samtidigt som du har låst på en framför dig. Du har möjligheten att byta siktet mellan alla fiender du ser på skärmen. Men så fort en fiende kommer lite bakom dig så kan du inte byta sikte till den förrän du har flyttat dig runt så att du har den innanför kameran. Det här kan vara ganska störigt i lite mer trängda situationer där man försöker hantera flera fiender samtidigt och är någonting som stör mig ganska mycket. Kontrollen har även en förmåga att komma ihåg lite för länge vad det var du tryckte för 5 sekunder sedan. Är det så att du försöker göra någonting men att du är mitt inne i någon form av animation, du kanske blir slagen, du faller, har gjort ett slag etc. Även om det kan vara så att det skiljer 2 sekunder mellan att du kan göra någonting från det att du tryckte på knappen så kommer du göra den här handlingen i alla fall. Detta kan leda till att man råkar slå lite många slag eller att man råkar dricka en potion när man egentligen inte skulle. Det gäller helt enkelt att vara väldigt försiktig med när man trycker på knappar. Multiplayer-upplevelsen i Dark Souls är väldigt speciell. Och precis som i Demon's Souls vävs multiplayer-upplevelsen ihop tillsammans med singleplayern genom att man kan antingen lämna meddelanden till andra spelare direkt på marken, till exempel för att varna för fiender, eller om man gillar att vara elak, ge falska meddelanden som gör det svårare för andra. Och hela den här funktionen, den är väldigt cool. Men problemet med Dark Souls är att den här funktionen, hela multiplayern, den fungerar inte. Det är meningen att du ska kunna spela tillsammans med andra spelare allmänt. Kommer du till ett svårt parti så ska du kunna lägga en markör på marken och säga framkalla mig någon, låt mig hjälpa dig. Problemet med Dark Souls är att till skillnad från Demon's Souls där det fanns dedikerade servrar så att mer eller mindre alla spelade på samma ställe. Det existerar inte här. Utan här kör ett peer-to-peer-system som helt enkelt bara låter ett begränsat antal spelare vara på samma server, om vi ska säga så. Det här leder till att det finns nästan inga spelare som springer runt där. Så det finns nästan inga spelare som kan frammana dig. Det finns inga personer som kan invadera din värld i försök att döda dig. Hela multiplayer-upplevelsen som gjorde Demon's Souls speciell, den är mer eller mindre borta. Under hela tiden jag har spelat här har jag inte lyckats spela multiplayer med någon annan eller blivit invaderad av någon annan för den delen. Vilket annars var någonting som hände liksom minst en gång i timmen när man spelade Demon's Souls. Och med tanke på hur stor del det här är av spelet så måste jag säga ändå att jag är ganska besviken på hur det här har hanterats. Trots vissa kontrollproblem och avsaknaden av multiplayer som förhoppningsvis kommer att fixas i framtiden, vi vet inte än. Trots detta är Dark Souls ett jäkligt bra spel. Jag har haft hur roligt som helst och trots att svårighetsgraden ibland är enorm och ibland så har jag varit körd mer eller mindre innan jag sett faran framför mig så har jag ändå tagit mig i kragen, gjort ett nytt försök, kommit en liten bit längre och sen fortsatt på den vägen. Dark Souls är helt enkelt inget spel för dem med dåligt tålamod.
Men för en annan som vill ha utmaningen och verkligen pressa sig själv till sitt yttersta, då är det här spelet perfekt. Har man dock mindre tålamod, ja, då är det nog lika bra att titta någon annanstans. Och så dör jag som vanligt. Men alltså kolla, vad fan, det är ju 3 stycken mot mig. Hur fan ska jag klara det här? Nej, kommer dö här. Backa, springa. Oh, shit. Oh, jag kanske klarar mig. Jag hinner ta en dryck. Jävla spel. Alltså,